Tjena! Ni som följer mig på Instagram, meta.mera, ni såg kanske att jag för ett tag sedan var i en ny sjö, eller vad man ska säga, där jag inte har metat innan. Bara fiskat gädda och abborre och pimplat här. Jag skulle testa att fiska rudor här, för här ska vara stora rudor och det ska vara ganska gott om dem enligt tipsen jag har fått. Den gången när jag satt här, vad kan det vara, 3 veckor sedan eller något, då blev det inga rudor. Jag fick en sutare, tappade en sutare på morgonen och så fick jag några braxar har jag för mig. Men jag ska testa igen och se om det kan ge någonting. Jag har satt en kamera på botten så vi kan se lite grann vad som har hänt här nu fram till nu när jag ska börja meta. Det har varit både lite småbraxar inne och även en sutare har varit inne och vänt en runda. Jag har inte suttit och tittat på det hela tiden. Jag har pysslat med lite annat här också och plockat upp kameror och sånt. Så att jag har inte full koll på vad som har hänt här nere. Men där jag har sett att det har varit braxar inne och jag har sett att det har varit en sutare inne. Så vi ser här om det går att få någon av dem. Men det är ändå som sagt rudor som är huvudmålet här. Det är de jag vill fånga. Precis som förra gången så myllrar det med sarv här framförallt. Även en del mört, men mest sarv faktiskt. Och vad jag kunde se innan så tyckte jag det såg ut som att när braxarna kom in så lugnade sarvarna sig lite grann. Då höll de sig undan lite mer. Så vi får väl se. Det nappar ju inte hela tiden här, men där är fisk och drar i det emellanåt. Som nu till exempel. Så fiskar jag så länge jag ser flötet och sen kör jag imorgon bitti också. Jag sover några timmar i bilen och sen kör jag imorgon bitti också. Får vi se om får jag ingen ruda då så kanske jag ger upp sjön eller så får jag pröva en annan plats. För nu har jag testat 2 gånger på den. Jag tycker det borde gå rudor här i detta. Men det kanske inte är så mycket rudor som ryktet säger. Och sen ska man vara medveten om när man ger sig ut och letar nya vatten och får höra att där ska det vara stora sådana och där ska det vara mycket med stora sådana. Det är inte bara att åka dit och hämta stor fisk, inte någonstans i princip, för att det tar tid att komma underfund med vattnet och så. Sen är det inte så att de stora fiskarna det kanske inte är bästa stället jag har satt mig på. Jag vet inte. Men det händer inte mycket under kvällen. Där är en braxen inne och kör runt på mäskplatsen ett tag. Men den verkar ha kommit ensam. För jag tror det är samma fisk jag ser varje gång. Den har liksom vita fläckar på sig. Men det enda jag lyckas fånga är lite små sarvar. Men kvällen övergår snart i natt och jag lägger mig i bilen några timmar för att sova. Och så hoppas jag att det kommer in några rudor till morgonfisket. God morgon. Nu är det då andra gången gillt här. Detta är alltså andra natten jag stannar över i denna sjön för att testa om jag kan få någon ruda. Förra gången fick jag en sutare och tappade en och en liten brax. Nu får vi då se om det går bättre denna gången eller om man får lägga sjön till handlingarna och inse att det är kanske inte så himla bra här. Sarvarna är på bettet i alla fall. Jag kommer inte ens ner till botten. Titta. Jäkla marodörer. Sarvarna är helt galna här ju. Så har det lagt sig en gräsström precis exakt över där jag vill släppa ner det. Jag kommer inte ner till botten. Sarvarna helt igång.
pröva med 2 majskorn. Se om det blir för stort för dem. Ett sätt att öka chansen för att betet ska få komma ner till botten, det är att köra med flera majskorn. Man kan köra med 2, 3 eller 4 majskorn om man så vill. Men jag är ju ute efter ruda och jag vill inte ha för stort bete om en ruda skulle komma in. För jag har fått för mig att det är sämre. Även om jag vet att karpmetare ibland får rudor på stora boilies. Helt sjukt. Tittar du till slutet av filmen så berättar jag där om några andra alternativ som jag började använda förra året. Oj, titta. Kom ner till botten här. Och det bubblar precis bredvid där det kom ner. Vad var nu detta för något? En björkna. Ja. Jag kommer förbi sarvarna i alla fall. En liten björkna. Sarvarna bara försvann. Nu var det helt tomt där. Och vi har en liten braxen eller? Ja, kanske en sutare. En minisutare. Lite trångt här. Glad kämpe. Titta vad fin. Även om det är miniatyrformat så var den otroligt fin. Kan den väga 0,5 kilo, lite mer kanske. Mycket kul, mycket kul. Så, en liten sutare så på morgonen. Bättre än ingenting, men det är fortfarande rudorna jag är ute efter. Och det som är tråkigt när man får sådana små sutar, det är att då brukar det vara svårt att få större sutar. Alltså riktigt stora sutar man kanske kan få på något större än den, men inte mycket. Och där är invasion av småfisk. Var den mört denna gången. Så nu har vi fått braxen, sutare, björkna, mört, sarv. 5 arter. Skulle jag gärna komplettera det med en ruda. Sen är det väl all typ av vitfisk som finns i sjön tror jag. Så ska jag testa att lägga i en mäskboll och en 5-6 majskorn. Och se om jag gör det så kanske sarvarna blir lite upptagna med att äta smulorna från detta. Det kan ju inte bli värre i alla fall, för jag kommer i princip inte ner till botten. Jag släpper i dem där så är de kanske upptagna med att äta mäsksmulor och då kanske mitt majskorn har chansen att komma ner. Det blev bättre faktiskt. Kom ju ner. Men det var inte så länge. Ännu en sarv.
Och det hjälpte inte så länge. Det hjälpte ett nedsläpp. Medan jag käkar frukost så ser jag att där är 2 sutar inne på mäskplatsen. Så det är med spänning jag doppar ner betet efter att jag har käkat färdigt. Så klockan är 6:20. När jag käkar frukost så hade jag frukost-tv igång. Jag såg att det var minst 2 sutar inne på platsen. Och här kom då den ena. Glada små kämpar de här. Klockan är snart 6:30 och jag fick precis en liten suta till efter att ha tittat på frukost-tv en stund. Så sutare verkar vara i alla fall jättefina småsutare under kilot, men ganska coola ändå. Lägg märke till lyftnappet här. Jag vet faktiskt inte varför jag inte krokade direkt här, men jag kanske satt och kollade på något annat. En suta till här. Kämpar som satan med de här små. Vilka fajt. Om man känner en sån här liten kämpa så är det nästan ofattbart att man kan få upp en 3 kilos på resultat. Och bara för att få någon referens så vägde jag faktiskt denna för att se om den kom över kilot. Ja, 880 gram. Så, klockan är 7:15 nu. Gick upp 5, fiskade, fick 3 sutar här nu på morgonen. Men nu känns det lite grann som att har det inte hänt något fram till nu så är det svårt att säga att det skulle hända liksom framöver. Och då snackar jag rudor. Men så här är det ju att testa nya vatten. Man vet inte riktigt vad man kan förvänta sig. Och det är väl lite grann av tjusningen med att testa nytt. Och inte bara åka dit där alla andra åker. Ja, om man aldrig fångat sarv innan och vill fånga en massa sarv så kan man ju ta sig till denna sjön. Det är sjuka mängder.
Det är faktiskt lite irriterande mycket sarvar. De tar det ju, jag kommer ju inte ner till botten ens. Släpp det där. Nej. Inte helt lätt att lyckas med sin målsättning i ett helt nytt vatten. Jag ville fånga en ruda här, jag ville fånga en stor ruda över kilot. Jag har inte sett röken av en ruda här på 2 försök. Jag har fiskat kväll morgon för några veckor sedan och så fiskar jag kväll morgon nu i natt. Det enda jag har fått är lite småsutare på mellan halvkilot och kilot. Några braxar fick jag förra gången och sen oändlig massa sarv har jag fångat här. Men det är ändå kul att testa nya vatten och se om man kan lyckas lösa gåtan där liksom. Förutom att använda fler majskorn för att minska risken för småfisk så har jag börjat använda små men hårdare beten såsom wafters eller mini-boilies. Småfisken tröttnar ofta på att försöka tugga i sig dessa beten och släpper då ner dem så de landar på botten. Och har de väl kommit ner på bottnen så får de oftast ligga i fred för småttingarna. De här betena är för hårda att sätta på kroken så man får köra med ett så kallat quickstop. Och om ni vill lära er att knyta en sån quickstop så kan ni titta på denna video. Annars kanske det kan passa med lite sutarmete. Tack för att ni har tittat.